Er det dig, der er det lille fjols, der spiller åndssvagt computerspil hele tiden og bare filmer? Nej, men altså, skærp det. Altså, vi fatter, altså, vi fatter ändå ingenting, hvad du siger. Liksom. Altså, i og for sig, vi er jo faktisk i Danmark, nu, så jeg mener, ja. En av de bästa sakerna med att vara i ett annat land är att man kan säga precis vad man vill utan att någon fattar det. Fuck you, Denmark! Tjena ihop, så välkommen till Noobsters med mig, Tapes. Idag är vi inte bara i Danmark och kul, utan vi firar 10 episodes jubileum. Vi ska ringa till Duel Gaming och kolla vad de tror om en möjlig Minecraft-film. Vi snackar lite South Park, Stick of Truth. Och vi försöker ragga danska tittare till Vaffelknugen och se hur det går. Men nu så kollar vi in det här. På Twitter-feeden har en snubbe som heter Minnesota Burns fått mycket skit för att han har kopierat andra mindre YouTubers idéer och gjort YouTube-videos av dem själva. Det känns ju inte riktigt schysst, men nu har ett nytt rykte spridits där han har tagit tags och taggade folk i videos som inte ens är med i de videoserna han har beskrivit att de är med i. Det vet inte riktigt jag om det är så himla farligt. Jag menar, här typ på Splay Gaming så lägger ju vi till taggarna att det är brudar i alla våra videos. Så det stämmer ju. Ja, det stämmer ju ganska ofta, eller hur? Jo. Ja, jag menar det. I helgen så spelar jag spelet som vi har snackat om så länge här på Noobsters, South Park Stick of Truth. Jag satt ju på PC såklart och körde den osensurerade versionen. Och man sitter ju lite så här, men det känns som att det är egentligen ett konsolspel. Man vill lägga sig i soffan, kicka upp fötterna på bordet, kanske till och med ha en polare som spelar. Så man bara kan sitta där och se South Park Stick of Truth, för det känns som ett avsnitt. Det är sjukt roligt. Det enda jag kände var att striderna var lite väl turn-basade. Det går ganska segt, jag som är van med ganska ADHD, FPS-shooters. Men det är ju humorn och det är South Park-feelingen man vill få åt, och den finns där. För ett par dagar sedan var vi ju i Stockholm som vanligt på Inferno Online, och där satt vi och gibbade lite Garden Warfare med mina sköna gaming-partners på Splay Gaming. Men när vi sa till Hasselnötten att vi skulle till Danmark och spela in där, så måste han ha fått något sort frispel alltså. Ja, men hallå där. Det här är Splay Gaming Danmark, och idag ska vi intervjua personer här på Inferno Online, vad de syns om gaming. Nu går vi. Let's go. Vad spelar du för spel? LOL. LOL? Laughing out loud? League of Legends. Why are you playing laugh out loud? Det är roligt. Tommen upp, Danmark. Let's go. Då ska vi se vad Splay Gaming Partners syns om det nya spel. Plants vs. Zombies, Garden Warfare. GG Frolle, vad syns du om detta spel? Well, I think it's really cool to play this game. I know they flagged me in from America, so it's really pleased to be here. Very fun to be here, and I'm really excited to play this. Vad syns du om detta spel? Ja, det är riktigt bra spel där. Alltså, jag är sjukt taggad på att spela. Vi ser att matchen börjar här precis. Jag har faktiskt hunnit hitta en hel del bra tips och så vidare på just det här spelet efter att ha spelat det i bara ungefär en timme nu, och det är riktigt bra. Can we please tell it internationellt språk, typ dansk? Typ dansk? Yeah, tell me dansk. Jag kan lide denne musik! Inferno Line! Ikke noget party her. Ikke noget party. Jeg vil takke Inferno Online og denne skide, skide land og Stockholms stad. Nu Audio Tapes i København, mit hemland. Ja. Yeah. Det är så härligt att gå omkring och känna sina bara fötter mot härlig fast ek. Det får ju en att bara bli sugen och ringa Duel D Gaming och kolla vad de tycker om nya Minecraft-filmen. Softis, UFO, jag vill ha detaljerna om vad ni vet om den här filmen. Det är alltså att Warner Brothers har köpt rättigheterna till en Minecraft-film. Att göra det, och bakom den så ligger producenten, det är Roy Lee heter han, som ligger bakom den här Lego-filmen som kom nu i förra året eller i år då. Och det är planerat att det ska inte bli en animerad film, utan det ska bli en riktig spelfilm. Jaha. Så det kan både skälpa och bli coolt. Om jag känner Warner Brothers rätt så blir det väl lite mörkare också, antar jag. Men ni tänker någon sorts Batman-trilogi, nya film liksom? Jag hoppas att de tar till rätta på alla element som finns i Minecraft. Så att det inte blir... Jag hoppas inte att det blir lost. Men jag tänker, vem ska spela er i filmen? Ja. Det var en svår fråga. Om ni får välja. Brad Pitt får spela mig. Ja. Ja, det var ju självklart val där. Eller Chewbacca. Jag har adrenalinkicker hela tiden i filmen, jag vet inte vad han heter. Jason Statham. Ja, han är ganska lik dig.
Ja, precis. Det tycker jag på. Det på jag. Ja, vad bra. Det blir ju full pott tycker jag. Men. Ja, helt klart. Jag säger detsamma. Det är full pott. Det kan både bli världens bästa film och det kan bli världens skitfilm. Nu är snart Noobster slut för det här avsnittet. Men innan vi säger hej då så tycker jag vi ska bjuda in Kain. Vi vill ju ha massa nya härliga danska tittare. Och vi har en kille som heter Vaffelknugen. Som har gjort en video som jag vill se lite hur danska tittarna reagerar på honom. Är det någon du skulle kunna tänka dig att prenumerera på? Nej, eller tack. Inte? Okej, vad tycker du om den här freeze frame till exempel? Jag är glad för att det är slöjd i alla fall. Ja, precis. Ja, Vaffelknugen, du verkar få jobba. Du ska gå hem hos de danska tittarna. Ni som kollar nu i alla fall. Jag vet att det här avsnittet har gått hem hos er i alla fall. Så glöm inte att likea, prenumerera. Och så syns vi på fredag. Tja!